Tror vi att någon sitter i tornet? Kanske. Ja, det var bara Ellie. Mr. Bounce. Jävlar, vad snett i huset är ni. Nedre! Torn 3! En nedre! Tog jag dig precis att tyget var sträckt, eller? Ah. De mörka hålen är ganska uppenbara med en bra skydd. Gick det bra? De bergsmackade lite, de ropade att Ellie till när vi var färdiga när vi stod här i en klunga. Ja. Nej för fan, det var kul. This tape will self-destruct in 5 seconds.